Hej hej och välkomna till Gamingpapperna, och det är bara Tobias idag, för det är Tobias fixar. Avsnitt 1, och jag kommer att inte fixa eller visa på lagret, det har jag sagt att jag ska göra, det får bli senare sen. Den är jag i stort sett klar med, så det är inget roligt då. Det jag ska bygga idag är en kycklingfarm, tanken, och ja. Bara för att jag ville veta hur stor den skulle vara, så grävde jag ur lite och satte ut vissa grejer. Sen vet jag typ hur jag ska ha den i, jag vet hur jag vill ha den i huvudet. I den här lådan har vi grejerna jag vill ha, hoppers, ja, lite sten har jag runt om, bygga igen. Tomat, kolv, kista, matta. Jämförelse och repeater, redstone, ägglar som jag hämtar sen. Vi kan börja med att vi vill ha en kista där. Där alla ägg och fjädrar som kommer komma ner. Sätta hoppers där. Där. Det vi ska testa, jag har gjort den här för vår andra Let's Play där jag gör mycket tester. Och där har jag använt slabs. Men vi ska testa om det funkar med mattor, om kycklingarna kan bli skadade där. Yes, i alla fall. Ska vi ha en automat. Så, som kommer spotta ut äggena. En creeper igen. När jag höll på med det här så kom en creeper och sprängde hela skiten. Sätter en på där. Nu ska vi se. Ja, just det. Sätter en där på, en där, en där, en där, en där. Bam, bam. Kommer det räcka? Ja. Ska se så alla är kopplade. Dum, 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 dum. Dum, dum, dum. Dum, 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 dum. Japp. Då är alla kopplade och här kommer jag kunna gå upp och kasta i lite kycklingar. Så satt jag lite facklar där inne så de har lite mysigt, vet ni. Och för att man ska kunna göra så att... ska vi se så vi står rätt. Automaten spottar ut när äggen kommer, måste vi sätta en redstone-signal. Och nu ser jag att det fattas lite till här. Där, så ska det se ut. Då ska vi ta jämföraren och sätta... Så ska den sitta. Jag har inte riktigt satt mig in jättemycket i vad just alla specifika gör, men jag försöker ju läsa mig till det och titta lite på YouTube-videor. Den här ska den ha mot jämföraren, och här borta ska den gå in. Vilket nivå? Vi är på fel nivå. Det ska vara här den ska den vara. Den ska ju vara för hoppern. Nej, inte hoppern, utan den ska vara för automaten. Herregud. Så. Men där var han ju. Jag trodde den var borta. Så, ska vi sätta ut lite redstone-signal, och det här kommer göra så att den kommer ploppa ut redstones varje gång. Där ska den faktiskt sitta en med, har jag för mig. Den ska vara aktiv så. Skulle vi kunna testa om vi hade lite ägg kanske? Har ni lite ägg också? Ska vi testa med en först. Ja. Det var Friday New ganska kraftigt. Så nu ska vi bygga in den här. Vet ni vad? Vi har kolvarna kvar. Vi kommer göra så att de, eftersom att vi har våra kycklingar här, så vill vi ju att de ska dö. Och få ut
hela kycklingar. Så där ska vi inte ha det. Det vet vi om. Vi ska ha dem en in till. Så. Och vi ska göra så här så att vi kan göra så signalen kommer ner. Så det här är ju så där dumt. Det får vi bygga bort sen. Så. Då ska vi se. Då sätter vi en där och så sätter vi redstone där, där. Bam, bam. Så måste vi bygga in här så att kycklingarna tar sig någonstans. Det var ju dumt att man gjorde en gång så där. Då får jag gå runt i alla fall sen och kolla. Så. Vet ni varför jag blev så tyst? Jag kom på att jag glömt att göra en sak. Jag har glömt att göra en... Jag glömt att göra en glas. Förbarskade shit. Göra lite så här så det ser lite bra ut. Se om vi hittar, där hittar vi. Så vi kan vara här inne i alla fall. Så. Så vi ser här inne hur det är. Bra. Då har vi löst det. Och gå och fixa glas helt enkelt. Bom, bom, bom. Eller rättare sagt, hämta glas. Chukalin, kom hit. Bra kyckling. Mumsigt. Och det här kommer komma upp efter avsnitt 10. Tio avsnitt jubileum. Lite för att vi har gjort lite saker sen dess. Nu ska vi se, där är glas. Som ni ser så har jag gjort ganska mycket redan. Men jag kommer att göra om det här. Så vi kommer göra hela baksidorna för lådorna sen. Jag har för mig att jag inte har satt en enda hopper på baksidan. Jag hoppas inte det. Då ska vi se. Dum, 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 dum. Äta för man, annars dör man. Då ska vi se. Då har vi glaset här. Hej hej och välkomna tillbaks. Tror jag att den var väldigt avancerad än vad den var. Får man skylla på att klockan är 11:30 på natten om man är pappa. Tvåbarns pappa. Får man faktiskt skylla på att fråga Anton. Han tycker så. Vet ni vad jag har glömt att göra? Och jag la ur dem precis i kistan innan jag drog igång igen. Mattor måste man ha där uppe. Vad jag har läst mig till så kan det glitcha ur. Vad är det för några matte, ja. Bara för creepers fel. Oj, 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 oj. Det kan tydligen fejla och kycklingarna åker igenom. Vi får helt enkelt hämta. Bara för att liksom
Jaha, då ska vi se om vi kan sparka igång den här. Mysigt, mysigt. Så. Skulle vara nice att få se ovanifrån kanske. Men. Ja, sorry. Det är bra. Det var dem. Hoppas inte ni kan flyga upp där. Så. Det där blir skitbra. Och helt enkelt, det är bara att vänta och se att det funkar. Sen det man kan göra sen är ju att göra så att den sorterar ut fjädrar och annat skit. Eller bara kycklingen. Så att man kan göra så att den grillas direkt. Jag har sett sådana automatfarmar med lava från sidan, men jag har inte fått det riktigt att funka. Jag hoppas det funkar med matta där istället, för att jag har gjort två stycken på min förra, eller våran andra Let's Play server, och de funkar inget bra alls. Det blev inget bra. Försöker komma ihåg att öppningen är här. Men vi återkommer och ser om det funkar. Välkommen tillbaks. Nu har det kommit. Jag ska bara se. Var han tyvärr inne här? Skjuter jag av. Nu har det kommit massa kycklingar här. Massa kycklingar som låter, och de trycker där, så kommer skjuten iväg ett block. De dör och ni ser att det tickar på. Man fyller på sen med alla äggen. Man kommer upp här, och där står man. Hallå. Så det är bara att springa upp här och stänga ner hoppen här i någon av hopparna. Jag hade tänkt göra ett system sen så att det blir grillat och sådär, men det får gå vidare neråt här. Yes, det var allt från mig och Tobbe fixar. Eller Tobias fixar, det är skitsamma. Så ses vi och så får vi se vad vi hittar på nästa gång. Hejdå! Du kan bara sova natten, du.